maskinen då helt total kall liksom. Vi ser om det är... Andreas, kan du anpassa dig till min höjd? Jag kan inte hantera både kameran och allt annat. Yes. Hur ofta flyger man i svansväder? Första vinden maskin. Det var någon som klagade att MTO är lite orolig och pek. Det var att flyga. Thank you.
ganska lite vibrationer i spaken också. Det är svårt att hålla kameran i en sån fart. Jag kör tillbaka, jag flyger tillbaka. Så gör man inte med magneter. Ja, vad snyggt. Vad sa du för någonting? Jag sa att man brukar inte göra så med magneter. Fantastiskt. Jag ska göra ingenting, det är roligt.